Hej och välkomna till en ny video. Idag ska jag försöka ta reda på hur man får som mest likes. Jag ska gå in på Safari och söka hur du får likes på YouTube. Okej. 25 ska få se prenumeranter. Okej. Hur då? Från YouTube en dröm så mycket. Jag finner det helt. Nu ska jag lämna spelet. Jag kan inte läsa igenom det. Jag filmar så kort som möjligt. Jaha. Jag blir innan jag går till det. Jag ska veta om jag använder nyckelkort. Men ta och tänka. Våga fråga. Be om gillningar. Ja, det var exakt vad vi behövde. Ni är smarta att visa fler visningar. Nu då. Det finns inget typ av likes. Det är likes jag vill ha. Var finns det likes? Jag vill ha likes. Och därför ska just du gå in på den här videon och smasha sönder like-lappen. Smasha sönder den. Det vore fett när jag kunde få 7 likes. Det är rena mardrömmen som skulle bli uppfylld. Fast som en dröm, man får se mardröm då. 7 likes i alla fall. Det måste vi kunna. Hur svårt kan det vara? Ja, hur svårt kan det vara? För det första likar jag såklart på mig själv. Vem är inte det? Jag är inte alla andra. Jag är ensam. Vad kan jag på mig själv? Nyset. Skillers MD andra kanalen likar ju med på sig själv. Okej, vad händer man bara på? What? Vad hände? Hur är det för likes? Likes. Men jag vill inte ha alla. What? Men vad hände med det? Får inte bugga sönder. Du får likes. Lucas. Jag är inte på Liseberg, bara så vet. Jag vet inte, följa på Instagram. För likes. Jag vill ta på Instagram. Vi kan. Vi får bara söka på likes på YouTube. Sen kommer upp. Okej, det var väl allt för den här videon. Glöm nu inte att smasha sönder like-knappen. Bara like. Dela, prenumerera och kommentera. Be dina vänner gå in och likea. Gör det nu. Så hörs vi snart. Ha det.